det här är ju en lite speciell sändning för oss eftersom det är vår 10-årsjubileumssändning. Så vi vet inte vad som kommer hända. Just nu till exempel har vi ingen aning om vad som kommer hända. Något hemligt. Varsågoda. Ja, vi har fått order att säga att nu kommer något hemligt. Det är inte Darin alltså, utan det är Darin. Precis, det är många Darin nu för tiden. Och så får vi fredagspanelen och mästerkocken Marcus Aujali kommer hit och lagar mat. Och nu är det dags för nyheter. Jag kan ta första början så du ser hur det funkar. Mm, okay. Det är jävligt. Kör du hela liksom första början så tar jag Aujali. Ja, okay. Om inte du tycker att... Innan ni kommer igång. Vi lär. Titta här nu. Nu kommer vignett. Det här är skitkrångligt. Visste du inte vad? Herregud! Vad roligt. Audulai. Ja, det var ju... vår första sändning. Vad långsamma och vad skrämd jag såg ut. Ja, men det har tagit sig. Kasta upp då så här. Jaha, så här. Jag skojar. Nej, men gud. Nej, fan. Jag ber om ursäkt. Det här var inte planerat. Du skulle inte sagt sådär. Du kommer att brandlarmet, men det kommer ju börja gå. Men gud. Det här är ju farligt. Så, nu brinner det ingenstans. Nu brinner ingenstans. Ja. Det är bland det bästa du har sagt på 10 år. Ja, men jag kan säga att min karriär kommer aldrig vara mer i scenit än den var efter det där. Det visades ju över hela världen det där klippet, så att nu går det bara ut för. Många hade uppfattat att vi var kockar. Ja, just det. Och hade misslyckats med själva. Nu intervjuades låten faktiskt som sådan i japansk tv också. Underbart. Och från Britta till tyfonen Fittov. Nej. Det är en tyfon på gång, men vi ska prata om en orkan istället som kan... Låt oss göra det. Har vi bilder på den där orkanen? Ja, vi har i alla fall bilder på hur den kommer utvecklas. Ja, det där är hemskaste ögonblick på 10 år. Det var verkligen helt okontrollerbart det där. Ja, det var det. Och allt var... Och ditt fel var ditt det. Ditt fel. Jaha. Och vi var ganska övertygade om att vi omedelbart ska få sparken efter det där. Ja, men vi är glada 2 miljoner för... YouTube-titt efteråt så fick vi löneförhöjning istället. Typ så. Så kan det gå. Ja. Så jag märker ju att Victor Muller och Peng Shixuan, de är på väg att få en sån här väldigt nära och personlig relation som Victor Muller är väldigt bra på att skapa på kort tid. Det är lite som en tanke, måste vi ändå säga, Peng och Muller. Det finns... Vi är på västkusten. Det finns upplagt för hur mycket västkusthumor som helst kring det här. Ja. Jag ber om ursäkt. Jag vet inte. Vi fastnade lite i det här Göteborgsskämtet med namn. Och vi är verkligen ledsen för det helt enkelt.